med sånna rosetter. Så hvis man får detta nå i så bitarna här. Så först och ena platte på förjon stitche. Vi en petterroll. Och tar man till drivna stout upp på händerna så klipper man allt om man är. Hon klarar inte hålla his blöjorna. Så kommer hon vid luncho. Så här står det, då är det inte bland. Så kommer i arven, tror jag. Lövon? Ja, jag omgynnar växa på en av det. Blomstrar i år, det vet jag inte. Etta med de forsinka kanske. Har du rösten stautet? Ja, men jag är stauta och först är en damma väl att synte tunga larmål. Och för att så sig själv, öra pen, lukta väl. Vad nu säger du med så vad är det? Du kan faktiskt göra det här alltid. Och så klipper du allt om man är, skär allt i bitar och sätter den ner efter. Men inte alla stauter som har senaste rådsystem, så det är synd imust. Är det en blomster? Men den här? Ja. Alltså det ska köras efter bitar. Nej, det är pjörsturs. Du kan bara rätta det och sätta den ner. Det är fast gott. Så pjörst inte köra något sånt i bitar. Du kan gå köra en sån klump i 4-5 och så får du 5 plattor. Stautan hon tar äldsta av stauten inne i minen. Och så förnyttjar hon sig ut från minen. Så mian är det äldsta åren. Och ser man av mian i tjejer så kan man ta väck. Du ser, om du staudan steg långt så svart att du fölnar mian, ja? Ja. Ta varst ta i tog på att dejla staud. Ja. Annars är detta en som kan stanna i minst 20 år, det händer också. Växter. Ja. Så det bara större och större. Och det lättaste är att göra till att gräva en sån klubb upp, klippa allt om man är och lämna standa när det är så tattnar det sin, så dryssar det och så rister man några malden av. Och så får man brått detta sånt. Kvalt är alltså slime och fast och synd riktigt få oss nu. Så till det. Ja, det är vi skulle få något sånt då.